game of chess is like a sword fight. You must think first, before you move. Moonstyle is immensely strong and immune to nearly any weapon. When it's properly used, it's almost invincible. Jag heter Martin, Big Fucking Swedish Svensson, a.k.a. The Belt Collector, a.k.a. Den Galna Geten. Och jag tränar på Front MMA här i Malmö. Jag började med kampsport när jag var en liten påg. Min bror började med kampsport, behövde spöra på honom. Sen var det ju så också att jag läste Slits om Hoist Gracie. Kommer jag ihåg för riktigt, riktigt länge sedan. Och han spöade alla de stora, så tänkte shit, det är ju detta jag ska göra. Och jag var helt övertygad om att han var grym på att sparka. Men så visade det sig att det var jiu-jitsu som var hans grej. Så då började jag på självförsvars-jiu-jitsu. Kunde spöra brussan och sen därifrån är det. Sen har jag kört på. Äntligen så har jag vänt den negativa trenden. Jag har två vinster i ryggen och nu är det bara uppförsback. Eller vad säger jag? Nedförsbacka hela vägen. Nu ska jag bara plöja i mål. Jag tycker att Cage Warriors är topp tre största organisationerna i världen. Dels har de en riktigt bra tv-produktion. Sen, de är hur professionella som helst. Och de har bland de bästa fighterna i världen. Så topp tre bäst i världen. Så det är riktigt stort. Ja, grejen är ju att jag har ju två bälten sedan tidigare. Och nu kommer jag få mitt tredje bälte. Och jag behöver det. Jag kan inte gå runt med samma två bälten hela tiden. Ibland så måste jag byta bälten. Det är som man måste byta byxor. Jag behöver ett nytt bälte helt enkelt. Så att det är dags. Jag ska ju möta Jim, amerikan. Som vanligt, de är tuffa, de vill det väldigt mycket, kommer framåt. Men grejen är att jag är ju från The Streets of Furby, 0415. Jag är lite tuffare, jag vill det lite mera, framförallt har jag mer power. Jag vill det mer helt enkelt. Nej, nu är det så här, det är lite upp till Jim hur jag kommer vinna den här matchen. Om Jim håller ut till femte ronden, sista minuten, så blir jag riktigt glad. Då kommer jag slå ut honom eller ta en submission. Men som sagt, det är upp till Jim. Om vi har otur så ger han mig detta i slutet av de andra ronderna. Kanske i rond 1, rond 2. Vi får inte hoppas det, utan vi hoppas på fem ronder. Men vi får se vad Jim har att komma med. Så här är det. Nu på Cage Warriors, vi är tre svenskar. Det är Mats och det är David och sen är det jag. Det kommer bli tidernas efterfest. Vi alla tre kommer vinna. Vi kommer röja. Vi kommer representera. Jag kommer representera Malmö, Skåne, Sverige. Och de andra grabbarna kommer representera också. Vi kommer slå våra motståndare gula och blåa. Och det lovar jag. Det kommer bli så riktigt bra. Se till nu att logga in och kolla på den här matchen. Vi från Sverige, vi representerar. Det lovar jag. Vi kommer vinna. Det kommer bli tidernas efterfest. Ska vaska. Så här är det. När jag får ett bälte så är det mitt. Jag kommer att behålla det. De ska inte komma och pilla på det, utan det är mitt bälte. Veckorna efter min match så kommer Alexander gå match. Han kommer gå om titelmatch i största organisationen som finns. Han kommer plocka hem bältet. Och detta kommer lyfta hela MMA-Sverige. Folk har pratat om att MMA har exploderat i Sverige. Men när han tar bältet, då kommer det explodera. Det vill jag lova. Och han kommer vara för snabb. Och kunna pricka honom med sin boxning. Så att ta hem detta, Alexander, för alla oss andra.